para yo. できてさ、よう、できてすいません、遠慮です。いやー、ええ、セイツセイツ、いやSit. Bra. Okej då. Ska inte filma på några andra människor i alla fall. Fågel. Ska vi våga träffa någon här på fältet? Ja, kanske. Vi får se. Eller kanske här inne är lite lugnare. Ja, vi får se. Det mån. Se på månen och träd. Träd. Träd, buskar där. Så är det. Träd, buskar där. En sån, ja. En glad bite. Så mycket som en bebis. Ja, som en bebis. Nästan allt. Ja. Vi äter nästan allt, ser du. Så här. Vi ser så här. Så står det här. Pausa. Så. Det står något där. Ska vi se. Så får vi se här. Så. Vad skoj. Så. Vi ser. Stanna. Vår jämsson här.
ser att det är rött ljus där borta. Okej, jag ska inte filma. Nej, det gör jag inte. Så tittar du. Ja. Det var något som jag trampar på där. Det var ett löv. Ja. Vi ser. Nu börjar vi. Nu ska vi trycka med en knapp. Dit. Och den. Och den. Se. Se. Där. Ursäkta. Rött ljus precis. Oj, det gick fort. Tycker jag här igen. Kör vi en bil. Till bil. Så är det. Sätt. Gult, rött och så. Nu! Nej, nu. Nej, nu kör vi. Skoj. Så titta där. Här i en trafik så står det något där. Och så där som var det alltså. Titta, en krasig kopp. Är det någon som har busat med det där? Fyrkantiga kanske. Står det här. Och papperskojen där, ja. Så. De går som har kladdat och andra sidan skylten här. Om det pausar. Så. Och så står det så. Jag såg det inte. Nu står det gel. Nu står det lite mycket under jag. Till. Då jag går hem. För jag blir lite mörkt. Oj, oj. Kanter. Här ser nu igen utsläpp om du ser. Här är hunden och så här står det något. Står på norska ska jag. Pausa. Pausa får vi se hur det står. Nej. Nu ska vi se. Nu ser jag. Åh, oh, hej! En svans. Gud, så att du hade en svans. Jag har landat den där. Så där. Får vi se. Så kommer vi hem. Så här står det. Gångbana och sånt. Parkering förbjuden. Och så är det gamla gångbana skylten. Så fast det är tysta salen och sånt där.
Vänsterzon står det. Inte backa. Jag menar, vänsterzon inte där, men ha, ska man inte låta andra sidan med detta. Där är de. Det är...